Du tittar på Riks. Vi går igenom de viktigaste nyhetshändelserna just nu. Det råder en stor polisbrist i flera regioner. Det finns utbredd sexism och rasism på Hyresgästföreningen. Och nu vill Socialdemokraterna, Liberalerna och Vänsterpartiet bygga ut Uppsala slott. Med för att kommentera detta har jag då Rebecca men om vi börjar med att man vill bygga ut Uppsala slott. Hur reagerar du på det här Rebecka? Jag reagerar ganska starkt på detta. detta alltså Uppsala slott har ju varit en del av kulturarvet och att man tittar nu på att Socialdemokraterna, Vänsterpartiet och Liberalerna Ja egentligen skiter fullständigt i hur det har sett ut ända sedan jag flera år tillbaka och vill nu bygga en stor, ja betongkloss som ska vara någon slags modern hiss i samband med detta och det ska kosta ungefär 44 miljoner kronor beräknas det. det är, jag tycker att det är ganska tråkigt att man bara inte bryr sig om Sveriges historia. På det Nej, sättet. men Precis, så att den här, det här slottet byggdes då 1549 och har då en koppling till Gustav Vasa och så vidare. Och det är ju förstås väldigt viktigt att vi värnar om historien och nu vill ju helt enkelt Socialdemokraterna, Liberalerna och Vänsterpartiet bara köra över det och bygga ut massa moderna... Oh, ja, ja det är tråkigt, jag har faktiskt själv bott i Uppsala och har faktiskt vandrat mycket runt slottet och så. Jag tycker att det är extremt fint. Och jag tycker att det är fruktansvärt fint att vilja bevara det här som har varit liksom en del, stor del av svensk historia. Och nu så vill man bara bygga på massa moderna fula betongklossar liksom. Jag, jag tycker att det är tråkigt och det, det är bara ett bevis på att Socialdemokraterna här och Vänsterpartiet och Liberalerna inte bryr sig om, uh, ja men Sveriges historia helt mm. enkelt. Om vi går vidare till nästa nyhet. Det ska vara larm om att det finns utbredd rasism och sexism på Hyresgästföreningen. Eh, och det var då kvinnor som eh, skrev en debattartikel mm. och, och pratade om detta. Detta är ju bara en av väldigt många skandaler som har drabbat eh, Hyresgästföreningen nu. Vi, bara för någon vecka sedan hörde man om hur Hyresgästföreningens chefer bodde i mång miljonområden och villor och inte alls bodde i hyresrätter och att de hela tiden pratar om att detta är en förening för folket, för personer som bor i hyresrätter, för de som inte har en röst och sen så Nu så beskriver de här kvinnorna att det skulle vara en sektliknande skräckvälde. Ja precis och medlemmen då, Lisbeth Pipping menar att det om man tar upp någonting eller klagar om, om de förhållanden som råder så får man så kallade sossepiskan så som beskriver beskriver det och man blir utesluten helt enkelt. Mm. Och vad, vad visar det om deras men, folkliga engagemang ja. att, att kritiker tystas ner på det här sättet? Ja, det, det är genom korrupt precis som det alltid har varit med socialdemokratiska föreningar och, och så vidare. Men i, i detta fallet är det ganska roligt för att de har ganska hög svansföring när det kommer till att peka finger mot andra föreningar mot andra partier och så vidare och så vidare och sen så hör man då att inte ens de själva, ja att det egentligen bara är genom korrupt och att det skulle vara ett liknande skräckvälde. Ja det är spännande precis. att höra. Och på deras hemsida står det ju att Hyresgästföreningen står för alla människors lika värde och, och rättigheter. Och finns det Men det inte när det kommer till kvinnor? <laughs> Uppenbarligen. Nej, precis. Ja men vi går vidare till nästa nyhet. Då. Det ska handla om att det råder en stor polisbrist i våldsdrabbade regioner. Mm. Och trots att då regeringen har sagt att de vill ha många fler poliser så verkar det som, inte som att de uppnår målet i de ja, men viktiga regionerna som behöver hjälp här. Mm. Är du förvånad över att höra det här? Ja, jag är... Inte förvånad, jag skulle vilja säga att det, det råder ju polisbrist överlag, det saknas tusentals poliser och det framförallt drabbar ju eh, vålds, eh, våldsdrabbade regioner och detta är till och med för att Precis som vi också har rapporterat om här på Riks, är ju att poliser kan ju inte ens genomföra sitt arbete i vissa platser i Sverige för att de, alltså det är sabotage, de kommer inte fram, de blir hotade, de blir trakasserade. Och, och detta är liksom någonting som gör att det ger ju inga riktiga incitament till att vilja vara polis i vårt land. När inte ens polisen kan breda ut sig på ett sätt för att säkerställa tryggheten för invånarna. När inte ens de själva är trygga. T Precis, och det blir också att flera verksamheter har ju flyttat från väldigt många av de här utsatta områdena så att säga och polisen har ju som du säger precis förlorat kontrollen på de här ja. områdena där gängkriminella i princip styr på väldigt många olika sätt. Mm. Och Det är det man pratar om att ja, no-go-zones och, mm. och liknande. Och det är jättetråkigt för att någonstans så måste vi förlita oss på auktoriteter. Vi måste förlita oss på polisen och vi måste se till att det är de som ibland säkerställer vår trygghet och om inte regeringen kan göra det så får vi i alla fall hoppas att poliserna kan göra det och då är det, råder det brist i vårt land och det, det är en skrämmande utveckling. Men vi har ju också från regeringen att vi har mer poliser nu än någonsin samtidigt så nämner de inte att det faktiskt handlar om polis per invånare. Det är mm. det som är det viktiga här mm. och för att om befolkningen ökar så får vi ytterligare problem när vi inte har tillräckligt med poliser. Mm. Ja, tack så jättemycket allihopa för att ni tittade. Tack så mycket Rebecca för att du var med.